Jag kan ha gått ut och gått norrut. Ja. Kan också försöka combat logga upp här. Jag loggar in på toppen så innan jag dör den. Jag hoppas det. Vilket episkt ställe. Bam. Fan vad sjukt att jag spanar där jag gör. Ja, alltså, typ, vad spanar du? Typ i bara vattnet precis bakom huset. Ja, den är sjuk. Den är faktiskt... Han är kvar, han är överst. Okej, okay, vi pratar sjukhus. Ja, sound. Ja, han är bara rån. Han backar. Yeah. Please, come out. Han kommer ut. Han är ute. Jag fick inte skott. Han satt sig nära. Vänta, han sitter mot dig, rejs till för jävla inte. Nej. Hallå! Det är jag. Hallå! Akta zombies, vet du vad som är. Var det ni som sköt skott? Jag sköt ett skott. Var är han nu då? Han är på taket med en laser ner, tror jag. Hoppas han går fram mot Stein. Spring något vi... In mot bakom den där polispump. Ja, spelar på väg in i polis. Det är någon som har låst dörren polis, bakdörren polis, så han kunde inte komma in där. Spring runt framsida polis, östsidan. Går in. Ja. Men det är tak i den vi behöver hjälp med alltså. Jag ser han. Helt omöjligt för han att gå upp till det. Han ligger till vänster. Siktar upp. Please don't shoot. Vart till vänster? Please don't. Vänstersidan. Please. Tror du var polis? Hello. Han ligger och siktar upp. Alltså på dig. Västtaket. Jag springer ner och stänger dörren. För att han måste vara upptagen nu. Det är som du kom en till. Han tittar oss. Vad är det nu? Nej, jag hamnar så att jag hamnar utanför dörren när jag stängs. Vem var det? Det var jag. Jag kom så med. Som sagt, dörren det ligger... Stängs. Alltså, det är som en shotgun, alltså. Han här uppe? Ja. Kommer zombie. Ja, okej. Så det är så. Så om man kommer ut från dörren så är det till vänster. Wow. Jävlar. Vem var det? Vet det. Lät öster av mig. Det var jag som sköt igen. Inte Eskos. Nej, men jag sköt en gång till. Problemet, jag kan inte resa mig upp. Nej. Nej, men det är lugnt. Ta det lugnt. Men jag kan liksom inte lägga skott mot... Nej, koncentrera dig på... Alltså, Sten och jag kan ju springa in och... Nej, han ligger med shotgun och han har dörr och mig om jag reser mig upp. Okej. Okay. Ja, det är shotgun för jag tyckte så som en AKM. Ja, res upp. Ja, jag har en. Jag vet inte om jag fick han. Tror jag missade faktiskt. Now you're dead. Jag dödade honom. Med SQS. SQS här i närheten. Är det polis eller? Jag är utanför oss. Now you're dead. Är du beredd, Hugo? Jag är beredd. Nej. Jävlar, det kommer gått in här. Troligen från polis. Ja, jag försöker koncentrera mig på den här nu. Det är en kille som... okej, han är... Norr och mert. Bambi. Ja, fortfarande polis. Topp. Topp? Ja. Samma kille.